Eins, zwei, drei, vier, lift your stein and drink your beer. Eins, zwei, drei, vier, lift your stein and drink your beer. Drink, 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 two eyes that are bright as stars when they're shining on me. Drink, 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 two lips that are red and sweet as the fruit on the tree. Here's a heart that those bright eyes will shine lovingly, longingly, soon into mine. May those lips that are red and sweet tonight with joy my own lips meet. Drink, drink, let the toast start. May young hearts never part. Drink, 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 let every true på vår resa i maltdryckernas värld har vi kommit ända upp till jämtländska pilgrimstad. Här passerade alla munkar och troende som vallfärdade till Olof den Heliges grav i norska Trondheim. Uttröttade pilgrimer släckte för törsten med det välsignade vattnet från pilgrimskällan. Nu förvandlas vattnet till öl.
Och en pilgrim i ölvärlden som nått sitt mål är engelsmannen David Jones. Pilgrimsdag blev himmelriket för David som sökte sig till Sverige. För här finns många nya själar och frälsa. It's a great thing about Sweden is that people like to learn about their alcohol. When you're, whether it's whiskey or wine or beer, people like come to us and they want to come for study berserk. And they want to learn about how you brew beer, all the ingredients, how it's made. In England, they'd say, can we come for a piss up? So yes, it's a very educated clientele or customers we have here in Sweden. Bryggeriet snurrar på bra, men det är inte problemfritt. Just idag gick den viktiga maltkvarnen sönd. Can you pass me a spanner? Oh no, this is for small troubles. This is for big trouble. Den rostade malten är själva grundpelaren i ale. En öltyp som många har nappat på. Nu finns det över 100 olika ale på systemhyllorna. Och David, han gör sin i klassisk engelsk stil. Well, we do, yeah. I mean, we do. We produce Pilgrim Ale and Fallen Angel. We produce English style beers. But you can be a little bit style free here in Sweden because 10 years ago, you were a very immature land for beer. I mean, when we first started 10 years ago, there was not a lot of beer on the shelves. Jämtlands Pilgrim är en överjäst ale som jäser i något högre temperatur för att man ska få ut mer arom. Och humlen kommer från USA, den heter Cascade och den ger en frisk grapefruktton till öl. Ja, mycket inspiration i mikrobryggerivärlden kommer just från USA. Här har man kommit ett steg längre och har tagit en påtaglig marknadsandel från öljättarna. I think our segment for the first time is about to break through 5% of the total national market, just American craft beer. In Colorado, I would also mention, we have 100 operating craft brewers now. That's a population of 4.5 million people. So it just gives you an idea of what is actually possible. Trenden mikrobryggerier världen över är en reaktion mot öljättarnas anonyma öl. Hur häller man upp en öl? Jo, luta glaset, häll ölet längs med kanten så att du bevarar kolsyran så länge som möjligt. Räta upp det, gör en längre stråle och bygg skumkronan som håller ölets aromer och fungerar som ett lock som får kolsyran att stanna kvar längre. Hygienen i bryggeriet är jätteviktig. Missar du den så kan bakterierna förstöra en hel brygd. Det svåra är väl att man jobbar rätt mycket med levande organismer. Framförallt gästen då som man aldrig riktigt vet vad man har. Malten gäller att ha koll på vad den innehåller. Humlen ska vara väldigt noga med mängderna. Och får man då sådana problem som vi hade idag med att maskineriet krånglar så jag kunde bara köra en halv sats. Då gäller det att veta hur man räknar om tillsatserna och framförallt humlen då. Ja, i den lilla jämtländska byn lyser flitens lampa genom vintermörkret. Det lokala lilla bryggeriet är på väg tillbaka. Sverige runt. What we have to do now is we've discovered a lot of new beer styles and we're drinking a lot of new beer styles. Now we have to refine them and perfect them. We've got to be perfect at what we do. We've opened a Pandora's box of brewing here. And we've got to just keep making sure it's very good quality. I think that some of the best quality beer in Europe is actually here in Sweden.